Hej och välkommen till Dual Digen Extra med mig Figgen. Och Jinx. Och Softies. Ja, som är på besök här i Gubbröra där vi har ett litet specialavsnitt. Vi ska tävla lite. Mm, det blir spännande. Ja, Jinx förklarar reglerna. Idag ska vi göra en tårtjakt. Tårtan från början till slut. Sen ska vi frossa. Ja, ja, ska vi göra. Nice. Och den som gör tårtan, nu säger jag också tårtan. Tårtan vinner. Den tårtan. Som gör tårtan får inte vinna. Och de andra gör åt dig. Ja. Tårtan ska alltså placeras här på lapisblocket. Yes, box. Och alla har tomma inventoriet. Nu visar jag mitt inventory på tittarna också så att de får se att jag inte har plockat på mig en massa. Eftersom vi spelar på den nya världen faktiskt så har jag en massa annat här också. Ja, men inte nu va? Nej, inte nu. Mycket bra, mycket bra. Så att... på era platser, säger jag. Ja. Och färdiga. Och nu kör vi igång. Ingen tjuvtott. Jag gjorde så här simhopp. Jag böjde mig ner där i början. Och man hör Softies är riktigt på G här. Han är redan klar. Ja, jag har tårta. Jag har ätit upp den också. Skithugg. Och då hördes det när jag höll på och fightades här. Härjar ju som en... Jag vet inte vad. Jag har en extrem stark känsla av att jag faktiskt förlorar det här. Okej. Okay. Titta där då. Grattis. Getting good. That was she said. Lagom till läggdags. Kan. Nej. Nu fick jag gubbskratt, känner jag. Skrocka lite. Ja, jag minns hur det var när jag var ung. Fem år sedan. Så länge sedan. Ja. Jag vet inte om jag kan räkna som ung liksom om 6 månader. Nej, jag räknas inte heller som ung om mindre än 6 månader. Men man är inte ungdom längre. Den gränsen går ju vid 25 i alla fall. Ja, det kan vi enas med. Ja, precis. Fyller ni 40 eller? Ja. Exakt. Vi säger så här. För att göra dig glad. Ja, precis. Så slipper du känna dig jättegammal. Tack. Herregud. Jag känner mig... Nej, det är ju... Nej, det är inte bra det här. Inte bra för nerverna. Jaså? Nej. Jag blir ju så stärrig bara. Är det åldern? Jo, det är ju det. Det börjar ju visa sig nu. Du har redan dödat en kossa, du, din nedlands... Jag kan tala om att jag dödade 4 kossor. Oj då. 2 av dem var med händerna, så jag fick inte cowtipper förrän jag körde den där. Ja, de där ligger farligt till. Så. Nej! Nej! Så, nu så. Jag känner ägget är nog det som kommer bli jobbigast. Jag tror det är wheaten. Jaha, det är jag redan klar med. Ja, för du hittar en by. Nej, nej, det har jag inte gjort. Men jag har redan odlat och så. Och sen så är den chunken ungefär. Så. Ja, men vad bra. Ja, men det låter ju trevligt. Mm. Det är så jag jobbar, va? Nu hoppas ju jag att du hittar på. Fast jag tvivlar på att du hittar på. Men jag hoppas det. Ja, jag hoppas på. Ja, precis. Man kan ju hoppas i alla fall. Nu laggar det för mig. Ja, samma här. Men det är väl för att vi är på ett nytt ställe. Ja, jag tror det. Eller så kommer vi mitt in i Skoffertsby till exempel. På det här. Ja, precis. Men då raidar vi den, va? Det gör vi. Det måste ju räknas stämma. Det får jag klippa bort, men ja. Ja, precis. Shit, jag ramlade ner. Nej. Jo. Oj, redan. Tänk om du skulle dö, för att jag menar, vi har inga spånpunkter. Det gjorde jag ju sist. Ja. Du klarar det i 20-30 sekunder i alla fall, kanske. Det är någonstans i krokarna. Är det något sånt? Ja. En timmes förberedelse och sen försvann alla grejerna på 10 sekunder. Ja, lite roligt faktiskt. Supermine and Softie, så går det med hjärnet. Jag har inte ens börjat mina faktiskt. Ja, jag har ju snart... jag har ju klarat 33% av allt järn som jag behöver. Ja, jag kör ju lite andra grejer. Prioriterar. Ja. Ja. Så har vi lite bone meal också, det är bra att ha. Känner att jag har... Just det, reeds behöver jag. Eller sugar canes heter de. Ja, det... Jag har lite andra prioriteringar här. Ja, creepy jävel, men det ska vi inte få. Äggen kommer att bli svårast. Ja, det känns som det, för jag är snart klar. Fan, jag har ingen mat.
Nej, det är inte. Oh, vad järn! Ja. Nej, hittar du massa järn? Oh, man! Damn! Ja, jag känner att jag bara irrar. För, och inte gör någonting. Jag bara hoppar runt där. Faktiskt. Ja, men ihåg så. Det viktiga är inte att delta. Nej, det viktiga är ju att vinna. Ja, precis. Så, det, så är det ju faktiskt. Stressad i magen. Och man går till Per i hagen. Var det där man gjorde för? Hade man liksom en Per som bodde i en hage när man hade ont i magen? Jag kan tänka mig faktiskt var något sånt. Någon sån här village idiots. Ja, precis. Liksom. Nu kommer jag ut någonstans. Jaså? Ja, här bor någon här. Massor med kista och grejer. Så. Mm. Så är det alltså. Ja, men. En jättelång väg. På riktigt? På riktigt, ja. Okej. Okay. Får man rädda dem, eller? Nej, det tycker jag inte. Just det, bonemilen är ju annorlunda nu. Ja, helvete, jag trodde jag var klar med bonemilandet. Ja, just det. Du måste ha massor, ja. Ja. Hopp. Där försvann den planen. På att vinna. Ja. Det är ju inte slut först, det är slut. Nej, det är sånt. Heter det ju. Men jag tror inte att... Alltså... Det är ju inte värt att göra tårta. Nej, egentligen nej. Nej, det är ju bara väldigt, väldigt krångligt. Ja, det är väl mer kul. Ja, jag hittar tunnelbanan här. Jag trodde vi var jättelångt bort från allting. Nej, det var vi inte. Jag skrev fel koordinater nämligen. Jag blandade X och Y-koordinaten, tror jag. Nej, inte Y. X och Z i så fall. Y är höjden. Men det är ju bara att du ju fan går in där, liksom. Ja, det är sant. Nej, fan. Stick. Jag råkar hitta Jinx. Alltså... Då måste du få ta hans grejer då. Nej, det är elakt. Det är ju min spontana känsla. Har vi PvP igång eller? Du är där min grotta då? Ja, det har vi. Nej, jag har inte pillat någonting i din grotta. Men den vägen du snackar om, det är en tunnelbana vi har. Jaha, vi är vid Nymis och Simri och dem. Så det här, ja. Nu vet jag vart vi är. Trevligt. Treblans. Ja, treblans. Det här och fissat. Bara stressar och blandar ihop grejer och. Det här är inte bra. Inte bra för magen. Stackars Softis, va? Ja, tyck synd om mig. Skriv i kommentaren att det är synd om mig. Det är synd om Softis, va? Ja, skriv det. Det var det första Softis mamma sa när han föddes. Det är synd om Softis. Ja. Och jag försöker leva upp till det än idag. Ja, det vet vi. Du, åh, jag slog i tån, ge mig sympati. Mm. Du är så otroligt mycket sånt liksom. Åh, snälla, ge mig en kommentar, annars blir jag ledsen. Tryck på like, annars blir jag ledsen. Du är sån jädra drama queen. Ja, jo, men jag gör ofta sånt. Men det är ju för att jag har så dålig självförtroende. Ja. De två vanligaste frågorna jag får är ju varför du hatar mig och varför du är ändå sån drama queen. Ja, jo, men det förstår jag. En av dem är sann. Ja, en av dem är sann. Jag säger i kommentarerna vilken det är. Ja, när jag tappar bort mitt eget jävla ställe. Jag bara börja om från början. Börja om från början. Du har tappat tappa bort där, liksom, där du hade grejerna. Ja, exakt. Nej, men vad nice. Ja. Höll du på att odla eller där? Ja, men jag hittat det igen. Så det... Nej, men vad synd. Ja. Säg vart det är så kommer jag titta på dig. Ja, förstår jag. Du då, för fan. Monstrant är redan. Jag har ju faktiskt samtliga archiven som finns på... Just det, det fanns sex. Det fanns sex jävla... Fien. Ja, det gör. Ja, kan du teleportera mig bort till... Du dog alltså? Ja. Nej. Jag blev omringad av massor med sombirds. Fast jag gjorde rätt. Du förlorar inte per automatik där då? Nej, men jag får ju förlora mina grejer. Ja, men du vart väl tillbaka teleporterad nu? Du vet vad du ska, eller?
jag tror det. Ja, du ska österut härifrån. Ja. Ja, det där vet jag ju inte. Vad säger domaren? Domarna är väldigt oeniga. De är det? De kommer hålla en domarkonferens här i ett par år. I slutet av sommaren skulle de väl ta tag i det där, tror jag. Ja. Fan, man behöver sugarcanes också. Det glömde jag bort. Det har jag också glömt bort. Men om jag med lite tur här så kanske jag har ett ägg. Hur går det för er då? Jo då, jag hade allting. Allt? Allt. Jag hade utom äggen. Men varför hade du inte gjort tårtan? Därför jag hade inga ägg. Strategiskt. Då hade jag... du ju inte allt alltså. Nej, jag sa ju allt. Oj. Utom äggen. Oj, det dödade jag en kyckling. Oj, det är kanske taskigt mot er andra om ni också vill ägg från den. Nej, jag har flera stycken så det är lugnt faktiskt. Okay. Det är inga problem. Jag vet ju liksom vart man ska leta och så. Oj. Med tanke på att man är en gammal Minecraftare så det där, ja. Håller jag lite koll på sånt där. Så och sen socker och så ja. Okej. Okay. Nu funderar jag på om du faktiskt har varit någon här i alla fall. Asså? Det här är ju saker som är byggda här, säger jag. Mm. Men då tänker jag att då kanske någon har snott 20 canesen som har suttit här. Det är möjligt. Det var ju synd. Ja, det gör det hela lite svårare så att säga. Ja, det blir alltså det är ju, man skulle kunna säga att det blir omöjligt. Nej. Och utan 20 canes är det ganska omöjligt. Ja, jo, men då får du ju springa vidare. Och din jävel har tagit mitt svärd. Jag. Nej, som vis. Men du och min hacke. Jag blev lite upprörd. Ja, nu blev jag upprörd här. Och det är därför softies hatar mig, för att det inte finns sugarcanes. Ja, precis. Jag har sett fram emot den här dagen när sanningen ska komma fram. Ja, det förstår jag. Sen behöver vi inte berätta om när du misshandlade mig på GameX. Hårt och betalt. Nej, det säger jag ingenting om. För det där är konfidentiellt. Vad heter jag det? Sitter det här under dödshot. Och så säger, nu spelar du med mig, annars jävlar. Ja, jag vill få fler prenumeranter. Ja. Men, undrar hur många det är som förstår. De flesta skillnaden mellan verklighet och fiktion. Det är egentligen rätt osäkert. Jag tror inte att det är så många som man skulle vilja att det var. Exakt. Ja, men det är som... Ja, jag tänkte säga någonting om folk i allmänhet och idioter, men jag hoppas... Jaha. Ja, det... Du. Det sa inte jag. Nej. Men det är ju byggnader överallt här. Ja, du valde fel håll att gå här alltså. Ja, det är... Jag gissade ju på att vi skulle vara tusentals block ifrån bebyggelse. Det trodde jag först att vi skulle vara. Det trodde jag med. Sen är inte jag den som teleporterar mig så ofta, så att jag vet inte riktigt hur man gör. Nå, men du, jag gissar ju på att du vet vilken ordning det ska skrivas i alla fall. Woo! Det låter ju osagt. Och det där ljudet betyder att jag dog nästan. Oj då. Så det var ju nära. Är du inte den första? Nej, det är jag inte. Helt rätt. Oh, men... Min sugarcane. Ja, vart är min sugarcane? Ah. Jag har inte haft någon. Tänk hur det känns. Jag gjorde ju om någon till socker direkt. Ja. Mm-hmm. Hade du använt det alltså hanblommorna från sugarcanes? Jag brukar använda honblommorna. Ja, du benämnde den som en honom. Okej. Okay. Ja. Gjorde om han? Ja, till socker. Jag använde ju honblommorna då, så att hon gjorde jag inte. Mm-hmm. Men det är jag då. Det är du det? Jag tycker ju kakan blir lite smarrigare med honblommor faktiskt. Jo, lite syrligare skulle man kunna säga, va? Ja, lite fisksoppa. Är det rätt? Fisksoppa? Mm, vart gott. Istället? Oh. Sorry. Mm. Vilken nivå i järn vanligast på då? Ja, skit i det där, du. Väldigt långt ner. Ja, det är där runt bedrock, va? Ja, minst. Här var en jättelång järnväg och så. Det var ju värt ett försök i alla fall att försöka få någon av er att säga det. Ja. Ja, vi vet ju det exakta liksom y-koordinaten där det är. Mm, men
Där liksom horder av järn finns liksom. Ja, precis. Du behöver inte gå mer än en till den höjden, så har du där du behöver. Det är inte så trevligt. Det är nästan så att de... Har du sett så här när de fiskar? Och det är liksom, de åker lite fiskar, de åker båt i så här... floder, och det liksom hoppar fiskar i båten. Ja. Lite så är det, fast med järnet. Oh, fan. Om du är på rätt y, liksom. Ja, det är väldigt trevlig upplevelse. Ja, det kan jag förstå. Tror inte jag ska visa det någon gång i någon video. Nej. För det är riktigt hemligt. Det blir kaos på Minecraft-server över hela världen om du visar det. Ja, och du kan ju gissa vad mycket mail Mojang kommer att få. Ja, och jag har skrivit på ett avtal där att jag kommer inte att visa det, för annars kommer vi krascha deras support-server. Ja, och det blir en väldig inflation på järn. Ja, precis. Det blir inget värt längre. Nej. Nej, det är hårt. Det är hårt, men så är livet. Jag måste erkänna, det finns inga sugar canes. Ja, men Jinx hittar ju. Ja, men det var ju de jag skulle ha. Det var därför jag inte hittade några. Mm-hmm. För han tog dem. Så då. Och där var du klar med en tårta. Får man, jo, man får upp Cake is Alive när man gör tårta. Ja, nej, du måste göra alla achievements i ordning. Ja, just det. Men vad fan är det innan då? Det är någon av de sista kanske. Ja, det är ju någon harvest-grej och sådär. Så att, Ja, men det lär man ju få om man har wheat. Fan, ska jag ta mig upp nu då? Gissningsvis i alla fall. Vi ser då vad jag behöver, vad jag behöver. Jag behöver också reeds, ja. Jag säger alltid reeds. Jag säger det ibland. Inte jämt, men ibland gör det. Bara för att det har hetare och... Mm, jag spelade då. Ja, det är svårt att dra ur ränderna ur en gammal människa. Ja, det är svårt. Ja. Stick. Jag hittar någon av er, tror jag, här. Ful fan. Oj, jävlar. Ju... Jävlar, hans fuck creep är det här. Jävlar, helvetes. Dödde du? Nej då. Jag jobbar inte så. Ah, creeper. Nej. Nice. Det var väldigt mycket mobs. Ja. Måste jag säga. Okej, du vet att jag inte ska springa åt det här hållet för det här. Ja, jag hittade också någon av er nyss, tror jag, men jag gick därifrån igen. Det borde vara Jinxa också, för du är ju liksom motsatt håll jämfört med mig. Jag tror inte att jag är där längre, för jag springer som en galning här. Jäsare. Överallt. Och letar efter de där sockerrören. Sockerrör. Oj. Sockerrör. Jag hittar dem inte. Så har vi där, där har vi där. Sen har vi så den. Mer sånt. Så. Ingen som reconnectar efter du skriver koordinaterna i chatten, va? Nej, det tror jag inte. Vad bra. Hur går det för dig? Det går fint. Ja. Jag vet inte hur det går riktigt. Jag ska vara ärlig. Typ klar skulle man kunna säga. Typ. Ja, typ. Du är typ klar? Ja, men det är ju det här med reason som är. Mhm. Annars är jag i princip färdig skulle jag vilja säga. Ja, ja, det var ju inte kul att höra. Nej, det förstår jag. Speciellt eftersom du hatar mig med hela ditt hjärta. Jo, precis. Då blir det ännu värre. Oh. Så att du kommer gråta sig till sömn sin natt om jag vinner. Om du vinner? Ja. Du menar inte när du vinner? Eftersom du hade allting redan. Nej, men jag säger om. Man vill ju vara lite ödmjuk. Grattis. Tack. Gjorde du tomten? Tårtan? Ja. Vad fan? Nej. Skit på er. Har du gjort den här? Du hade ju alltså reeds, din jävel. Nej, jag hittade det precis efter jag sa det. Fy fan, nu ska jag gå dit och döda dig och snor din tårta. Du är inte klar, väl? Vad sa du? Du är inte klar, va? Jag har inte placerat den. Nej, det är därför jag ska slå ihjäl dig. Oj. Var det där så bra, tycker du? Nej. Men du är inte klar, va? Nej. Och sen dör du. Var det jag som gjorde att du tog liv av dig? Ja. Det var så jäkligt.
Ja, det här får ju jag leva med nu. Ja. Resten av min YouTube-karriär. Du ska ju hitta tillbaks till mitten också. Jo. Ska vi flytta på? Det känner jag ju dock inte att det är något bekymmer. För det är jag som är den andra halvan av Do It Gaming. Den som hittar. Aha. Den andra halvan hittar inte. Nu kan det ju vara så att jag kommer att dö här. Vilket jag gör nu! Åh! Helskotta! Jävla monster var det. Jag kan inte stanna och äta. Jag har 2,5 hjärta här. Åh, jäklar. Nu hoppar hjärta ur bröstkorgen på mig snart. Är du död? Jag är rädd. Det ska du vara. Har det alltid varit så att tittar man på flammorna på facklor på vatten så är de typ genomskinliga? Nej, det är 1.6 eller 1.7 tror jag. Okej. Okay. Det är dumt. Där har vi han ju! Tänkte slå ihjäl dig först, snor din tårta, men... Jaha, där vann Softies. Ja. Gratulerar. Komma hit och gästspela och liksom bli inbjuden och vara jätteotrevlig. Jätteotrevlig hela avsnittet och så vinner jag. Ja. Det var ungefär likadant som när jag och Jinx körde Abba Roots faktiskt. Det var lite samma sak. Ja, fast det... Inbjuden, otrevlig och så vann jag. Ja, man kommer långt med otrevligheter alltså. Ja. Det är ju dagens... vad heter det? Inte gåta, utan det heter... Dagens tips från coachen. Ja, dagens tips från coachen. Det var det. Mm. Och då måste jag fråga Jinx, hur långt hade du kvar? Jag hade ägget kvar. Och här var ägget. Sen hade jag tre vetor som var nästan uppvuxna. Ja, jag hade vetet och sockret kvar. Ja. Jag dödade ju skelett och fick bomil. Ja, och jag tänkte, ja, men det räcker ju med ett ben, för det får ju tre bomil för. Ja. Ja, men tiderna förändras. Tiderna förändras, det gick åt 6 bomil. Ja, det sket sig, sa flickan. Mm. Jag hade mitt sista ben. Ja, du då? Ja, sen kom det en liten mini baby zombies. Och då sprang jag upp i ett träd och sen hoppade jag ner. Ja. Med ett hjärta kvar. Eller ett halvt eller sånt. Åh, oh, yeah. Ja, det var roligt var det. Jag var jättenervös den sista minuten. Jag var så rädd. Och jag är helt skakig nu. Oj, det där var dumt. Oj. Nu ska inte TP till 64. Nej. Jag TP mig till drakägget och det ramlar ner. Drakägget? Ja. Det ramlar ner? Ja. Jag vet inte vart det tog vägen. Det borde ha ramlat på sand, men det är liksom helt borta. Ja, men det är i någon grotta då. Nu ska vi se. Tänkte lägga er på. Här ligger en rustning. Jag kan själv. Det är tydligt här. Här är drakigget, eller vad? Det var här. Ja, och jag spånar i marken. Aha! Men var du i creative? Nej. Jag tänkte, annars kan du ha slagit sönder det liksom. Ja. Jag måste ha gjort. Om man slår sönder det så är det kört alltså. Ja, i creative ja. Men då kan du bara spåna in ett nytt, då är vi inte med det. Nej, då gör vi så. Jag blev lite ledsen. Nej, ja, men nu tror jag ju inte jag att du slog sönder det. Nej. Utan om du inte var i creative. För då, du kan inte slå sönder om du inte är i creative. Okej, okay, men jag slog ju under blocket under. Ja, men då ska den ramla rakt ner. Ja, det gör den inte. Men jag tror att du råkar klippa till på den när den ramlade ner. Och då är den så den är någonstans i en grotta här. Men har den ramlat igenom stenen alltså? Där, nej, det var obsidian. Men den teleporterar sig ju. Aha. Så den... Kan jag få 2 staket och 2 redstone-block så ska jag titta. Ja. Medan vi gör det här så ska jag passa på och tacka alla som har tittat. Ja, precis. Och kära Softie som gästade gubbröra för första gången. Ja. Men förhoppningsvis inte sista. Nej. Kanske dröjer ett år till. Ja, precis. Tills vi hittar något nytt att vara irriterad på. Ja. Då kommer jag igen och berätta mina anekdoter. Ja, det låter bra. Du börjar få åldern in i alla fall. Ja, precis. Nu jag får använda ordet anekdota nu. Så gammal är jag. Glöm inte att ni kan se den här videon från mitt perspektiv på Duel The Game Extra och från Jinx perspektiv på JNX LP. Amen. Länk finns i beskrivningen, tvärs och kors. Softies, han har inte spelat in.
Nej, jag körde lite lazy. Men han finns på den här lilla kanalen Duel the Gaming. Ja, där får ni gärna gå in och titta till om ni missar den. Ja. Men Figgen? Ja? Videofilmade du när Softies hade ner tårtan? När Softies hade ner tårtan, ja? Ja. Ja. Nej. Nej, det gjorde jag inte. Det har jag inte gjort. Attans! Jag tror den delen är korrupt faktiskt. Ja, det var så här flimrigt och jäkligt där ja, då. Ja, exakt. Ja, nej men, oj vad synd. Ja, det var tråkigt. Det blev lite borttaget där också. Ja, ja det är synd när det händer sånt där, men ja. Man kan inte göra någonting åt det. Nej. Ja. Tack och bock, säger jag. Mm. Ja, fridens liljor, säger jag. Ja. Ses vi nästa avsnitt. Det gör vi. Hej, hej. Hej, hej.